Ja, hej. Jag heter Halldor Paulsson. En promenad, en dag. Jag sorterade och slängde sopor i gröna sopsorteringskärl. Då jag går därifrån ser jag två unga män stå och prata med varandra utanför ett matställe. Den ena har modebyxor med korta ben och inga strumpor på fötterna. Och jag och andra kan se en vit och blek fot. Men det är nog meningen att det ska vara så. Den andra har ljusbruna skor, kanske storlek 46. Vad jag reagerade på vid en annan gata var att det var läderskor med många små hål på ovansidan som han hade på fötterna. Jag undrar om han vet att det är han och många andra går omkring i skor som i några år varit en kos hud på en sommaräng. Men så tänker nog inte många som köper ett par nya skor. För det viktiga är att det är snygga och dyra. I öronen på en annan ung man med en tung röd ryggsäck sitter ett par vita öronproppar, hörlurar till mobilen och lutat mot en vägg en elskoter. Det blinkar från en lampa på ett mycket kort styre. Jag själv har aldrig använt en sådan. Dessa nya fordon finns överallt i städerna. Till och med i skogen vid stigarna ligger de omkullkastade och några verkar ha legat där ganska länge. En ung kvinna skjuter en barnvagn framför sig. Ingen stark sol alls den här dagen. Men mamman har ändå på sig solglasögon. Mobilen ringer och hon svarar och tittar samtidigt på det lilla barnet. I en hand har en annan kvinna sin mobil och i den andra en nyckelknippa. Hon går fort med hårda skoklackar. Men ändå hör jag ljudet från nycklarna när de slår mot varandra. En ung man, välklippt och med en väska i handen, tittar inte ens på kvinnan. Och med snabba steg går han över gatan. Men inte på övergångsstället en bit bort. Bilar rullar fram och tillbaka. Några tystare än andra. Men det skapas ändå ljud från dubbarna på däcken. För det är ännu vinter. Vita, runda, silverlika fälgar på hjulen ser ut att dra fordonen framåt. Men det gör det naturligtvis inte. Snygga detaljer bara. Bakom några hus ser jag ett kyrktorn. Det ser ut som om tornet pekade med ett finger rakt uppåt mot en blå rymd. Tack för att du lyssnar på mina dikter. Jag heter Halldor Paulsson. Ja, hej då!